Enligt teorier beskriver svensk massmedia vårt samhälle på ett sätt som skiljer människor med invandrarbakgrund från resten av befolkningen. Man kan exempelvis läsa om att invandrare har problem med att vänja sig vid våra regler och normer, vilket leder till att de aldrig når framgång och lever ett fattigt liv. Eller att en man med invandrarbakgrund rånar allt en affär. Eller om personer med invandrarbakgrund gjort något speciellt, förklaras detta genom deras bakgrund. Det är så det går till deras hemland, kulturella skillnader. Även om det kan ligga viss sanning i det senare, leder detta till att personer med invandrarbakgrund framstår som bortkomna. Så om det svenska samhället är högre utvecklat, så är det synd om dessa nyinflyttade, nyfrälsta själar. Detta ger en stark vi- och dom-känsla, där samhället delas in i det svenska, trygga, och det utländska, som är främmande och kanske farligt. Detta leder i sin tur till okunskap och fördomar som ytterligare splittrar samhället och kan leda till extremism och våld. Okej, det där var ju aningen oartigt, men högst intressant. Jag har för övrigt gjort en undersökning på det ämnet. Mer information kommer här.